dagar kvar till valet. Och de två partier som står längst ifrån varandra när det gäller invandringspolitik och feminism, ja, det är Sverigedemokraterna och Feministiskt initiativ. Och de två frågorna ska vi nu diskutera. Välkomna Jimmy Åkesson, partiledare Sverigedemokraterna, och Gudrun Schyman som är talesperson Feministiskt initiativ. Först Jimmy Åkesson, du vill ta bort de två pappamånaderna. Varför? Jag har aldrig förstått varför vi politiker behöver hjälpa till när föräldrar ska fördela föräldradagarna. Jag är helt övertygad om att föräldrar i det här landet kan klara det alldeles utmärkt. De känner sin egen situation mycket bättre än vad jag gör. Varje familj har en helt unik situation som bara de känner till och som bara de kan fördela föräldradagarna utifrån. Så att det är min utgångspunkt här. Jag tycker inte att det är politiker som ska styra och ställa på det sättet. Nu finns det förslag om ännu en pappamånad från ett antal partier i riksdagen. Jag vet att Gudrun vill ha ännu fler än tre pappamånader och säkert dela halva om jag förstått det rätt. Och problemet med det är att det ökar inte jämställdheten. Däremot så ställer det till väldiga problem för människor som försöker få ihop vardagen. Gudrun Schyman, du vill att föräldraförsäkringen ska delas mellan de två föräldrarna. Varför ska inte föräldrarna bestämma själva? För att vi har jämställdhetspolitiska mål som riksdagen har tagit, alla partier, inte Sverigedemokraterna, ni var inte med då. Men alla andra partier står bakom det, och ett av målen är att vi ska dela lika på möjligheten och ansvaret i föräldraskapet och dela lika på det obetalda arbetet hemma. Och de här jämställdhetsmålen är viktiga. Huvudmålet är att vi ska ha lika mycket makt att forma samhället och våra egna liv, oavsett om vi är kvinnor eller män. Och då ska ju alla statliga erbjudanden, som det här är, ett erbjudande om att få vara hemma när barnet är litet, då ska ju det gå i takt med det målet. Och då är föräldraförsäkringen ett bra verktyg. Dessutom så vet vi ju nu mer än vad man visste för 30 år sedan när den här reformen kom. Vi vet hur viktigt det är med närvaro när barnen är små. Vi får en unik möjlighet att börja bygga en kärleksrelation. Problemet är att, och då måste vi vara där. Det är ju inget bra verktyg. Det är det som är problemet. Det fungerar ju inte, utan det enda som sker i praktiken är att det ställer till problem för människor att få ihop vardagen. Ja, vad gör man med de mammor som väljer att amma en längre tid? Väldigt många vill ju göra det. Vad gör man med dem om man tvingar dem att börja jobba efter 6 månader? Det går att organisera sådana saker. Då? Hur då? Ja, det är inte svårt. Jag känner många som har ammat även om man jobbar. Jag menar, om man är någon men om man som själv vill, om man vill amma i 6 månader eller varför ska du bestämma? Varför ska du försvåra för det? Det är inte frågan om att jag ska bestämma, utan det är frågan om att vi har tagit mål i riksdagen, jämställdhetsmål. Och de målen är nedbrytna i andra undermål. Ett är representationen, ett är rättvisa löner och pensioner, ett är att dela lika på föräldraansvaret och det obetalda arbetet, ett är att utplåna mäns våld mot kvinnor. Men om det inte hjälper med fler pappamånader? Alla de målen har alla partier utom Sverigedemokraterna ställt sig bakom. Och då ska vi utforma en politik som tar oss närmare de målen. Men det gör ju inte det förslaget. Och att vi också kommer till de målen. Och då vet vi att föräldraförsäkringen fungerar så att när man delar och när man ger åt de olika var för sig så ökar uttaget som fäderna. Men om den ena föräldern är småföretagare till exempel, då det ställer ju bara till problem. Nej, alltså det ställer inte till problem. Jo, du ställer till en väldig massa problem för människors vardag. Och sen problemet har du inga svar på hur man ska lösa om det. Om man överhuvudtaget inte vill göra någonting åt de stereotypa könsrollerna. Och jag vet att ni inte vill det. Ni har er utgångspunkt och den är att vi har jämställdhet så som vi har det. Men många delar inte den uppfattningen. Jag är övertygad om att politiken kan göra väldigt mycket för att förbättra jämställdhet. Ja, till exempel vi har ett förslag gemensamt. Det är rätt till heltid, till exempel i offentlig sektor. Skillnaden mellan oss är att vi kan ju finansiera det. Ni har ju inga finansierade förslag överhuvudtaget. Jag tror att vi behöver definiera vad jämställdhet är om vi ska få en intellektuellt hederlig debatt. Och den definitionen finns i riksdagens protokoll. Och då står det så här att vi ska ha lika mycket makt att forma samhället och våra egna liv, oavsett om vi är kvinnor eller män. Hur mycket pengar lägger ni på rätt till heltid men i offentlig sektor? Ställer du upp på den här definitionen av jämställdhet? Nu ställer jag en väldigt konkret fråga till dig. Hur mycket pengar lägger ni på rätt? Ni föreslår ju rätt till heltid. Hur mycket pengar lägger ni på det? Men det är inte det det kostar 4,4 miljarder kronor om året att ge rätt till heltid i offentlig sektor. Ja. Ni har inte den finansieringen. Vet du vad som händer om man inte lägger pengar för det här? Nu skulle vi ju prata om jämställdhet. Ja, det är precis då det jag säger. Ska vi kunna prata om jämställdhet så måste vi vara överens
överens om vad jämställdhet är. Och då säger jag, för mig är jämställdhet den definitionen som alla partier i riksdagen har ställt sig bakom utom Sverigedemokraterna. Och det var just det jag upprepade. Och där finns undermål, och det handlar om representationen, rättvis ekonomi, att dela lika på föräldraskapet och att utplåna våld. Det är definitionen. Mm. Och antingen så bekänner man sig till den definitionen och säger att ja, dit vill vi nå. Och då får man rätta in de olika politiska förslagen för att nå dit. Eller säger man nej. Hur ser nej. Ni på de där målen? Alltså, det jag skulle försöka komma till här är att man kan ju tycka en massa saker. Men nej, det kan man inte. Jag är helt övertygad om att politiken kan göra mycket för att främja jämställdhet. Till exempel rätt till heltid. Väldigt många kvinnor är deltidsarbetande i offentlig sektor. Dåligt betalda. Mm. Vet du vad som händer om man inte lägger pengar på att ge rätt till heltid? Jo, för att komma upp i den där heltiden som du vill ge rätt till utan pengar, då får man jobba fler delade turer. Mm. Man får jobba fler helgpass. Men det känner jag till. Ja, men, varför berättar du då inte hur du vill åstadkomma det här? Det på vilket sätt ger då din politik bättre jämställdhet? Ja, du ställer bara till vardagen för massa människor. Det är klart att det ska vara. Vi ska vidare till invandringsfrågan. Gudrun Schyman, ert mål är fri invandring. Varför då? Alltså, det är en rätt för människor att få sin sak prövad. Asylrätten är universell. Problemet idag är hur ska vi skydda asylrätten? Det är frågeställningen, inte någonting annat. Hur ska människor kunna få söka asyl? Idag har människor väldigt svårt att få göra det. Man måste våga livet för att kunna söka asyl. I somrar så har ungefär 20 000 personer dött i Medelhavet. Under de senaste åren ungefär 200 000. Det är människor som har rätt att söka asyl men som inte kan ta sig någonstans utan att våga livet. Människor som kommer till Sverige, som kommer från Syrien, får ju rätt att stanna. Men de måste alltså våga livet för att komma hit. Ni vill minska asylinvandringen, anhöriginvandringen med 90%. Varför är det så viktigt för er? Ja, nu har vi ju hört i den här valkampanjen vad det innebär att ha så stor asylinvandring. Till och med Fredrik Reinfeldt, som har varit väldigt envis med det här, har nu tvingats tillstå att välfärden står på spel här. Att vi kan inte längre satsa på välfärden om vi ska ha den här stora asylinvandringen. Och de övriga partierna, inklusive Feministiskt initiativ, väljer fortsatt stor invandring. Vi väljer mindre invandring. Men en fråga, Gudrun. Du pratar om asylrätten här. Ja, du pratar om att vi ska ha fri invandring till Sverige. Är du medveten om att den absoluta merparten av de som kommer som asylsökande till Sverige är män? Kvar i flyktingläger, kvar i krigets helvete befinner sig kvinnor och barn. På vilket sätt ökar det jämställdheten genom att vi lägger mer pengar på asylinvandring? Ja, men det var väl ändå en väldigt konstig fråga. Det är det ju inte, för att det här står mot det ena eller det andra. Nej, det står inte mot det ena eller det andra. Nej, ni har ju alla pengar i världen. Jag glömde det. Asylrätten är universell. Alla människor har rätt att söka asyl. Och problemet för oss idag, i Sverige och i alla andra länder, den problemformulering som vi skulle använda oss av, det är hur ska vi stärka asylrätten? För det är det som är problemet, att människor inte kan ta sig hit för att de måste våga livet. Och så ser det ut i hela Europa, att den här rätten har blivit urholkad. Och skälet till det är att vi har rasism i så många länder. Så det är nästa problem. Hur ska vi komma åt rasismen som står i vägen för människors rätt att söka asyl? Det är den riktiga problemformuleringen. Jag tycker att du ska svara på min fråga, därför att faktum kvarstår att de som kommer som asylsökande till Europa och Sverige i väldigt hög grad är män, medan kvinnor och barn finns kvar i krigets helvete eller i flyktingläger. På vilket sätt främjar det då jämställdhet att lägga pengarna på asylsökande och inte på de människor som finns? Det är två helt olika saker. Det är det väl jag inte. Förstår inte. Det är det väl inte. Du har en intellektuell nivå på de här frågorna. Hur mycket pengar lägger ni på flyktinghjälp i närområdet? Beklämmande. Hur mycket pengar lägger ni på flyktinghjälp i närområdet? Jag frågar dig, hur ska vi stärka asylrätten? Ni har ingen finansiering för någonting. Hur tycker du att vi ska stärka asylrätten? Asylrätten är ju skyddad idag. Problemet är ju att när vi har en situation med massflykt av miljoner människor, som det är fråga om här i Syrien och Irak, då är invandring till Sverige ett väldigt dåligt sätt att hjälpa människor på. Om man vill hjälpa så många som möjligt. Nu var det inte frågan om det. Frågan om hur stärker vi asylrätten? Alla människor som flyr har rätt att söka asyl. Hur stärker vi den rätten? Min utgångspunkt är att hjälpa så många flyktingar som möjligt.
möjligt. Ja, men det stärker inte asylrätten. Det stärker människors möjlighet att överleva i en väldigt svår situation. Du verkar inte bry dig om det. Du verkar bry dig om olika definitioner och olika rättigheter. Det är inte internationella det är ju människor av kött och blod. Det handlar om att hjälpa. Det är internationella konventioner som vi har skrivit under. Ja, de följer och, vi. Nej, det gör ni ju inte. Om ni inte vill låta människor komma hit och söka asyl. Konventionsflyktingar ska få komma till Sverige. Alla precis har som rätt att söka asyl enligt de konventioner vi har. Och då är min fråga till dig, hur vill ni medverka till att stärka asylrätten? Och ditt svar är, det vill vi inte. Min och det är lika bra att hjälpa så många flyktingar som möjligt. Och du har fortfarande inte svarat på det. Så mycket pengar lägger ni på flyktinghjälp? Har ni överhuvudtaget någon finansiering till någonting? Hur ska någon som röstar på er veta vad man får för politik? Ni lovar allt möjligt till alla. Ni vill ha fri invandring, ni ska göra ditt och ni ska göra datt, men ni har ingen finansiering. Jag tror att de kanske är lite klokare än du. De går in på vår hemsida och läser vår ekonomiska rapport. Och där står det precis hur vi vill finansiera. Det är ofinansierade förslag på hundratals miljarder kronor. Jo, det är precis vad det är. Ni har ingen finansiering för de här förslagen. Men det där är ju ganska ointressant. Ni vill ha 30 timmars arbetsdag. Det kostar över 200 miljarder kronor. Om vi nu håller oss till det som var temat. Invandring så tycker jag att den viktigaste frågan är att vi ska stärka asylrätten och då måste vi förändra vårt förhållningssätt till människor som kommer, till människor som flyr. Då är vårt förslag att vi ska öppna konsulat och beskickningar för att människor ska kunna söka asyl utan att behöva våga livet och kanske dö i Medelhavet. Hur finansierar ni det? Det kommer ju kosta pengar. Hur finansierar ni det? Det är väl ointressant om det kostar pengar. Ja, asylrätten jag vet att du tycker det, men i politikens verklighet så kostar ju saker pengar. Man har en påse pengar som man fördelar. Vi talar inte om mänskliga rättigheter utifrån kostnader, utan vi kan konstatera att när det gäller asylrätten så finns det inget skäl att neka den för att man tycker att det är problem när människor kommer. Det är en universell rättighet. Jag har att göra med mänskliga rättigheter. Jag har en fråga kvar och det handlar om en mätning idag. En mätning från DN Ipsos. Där får Feministinitiativ 4% och skulle komma in i riksdagen om det vore val idag. Vad skulle det betyda för Sverige? Att vi får in ett djupt oseriöst parti i Sveriges riksdag som inte har några förslag som man kan finansiera. Man kan inte överhuvudtaget redogöra för hur man ska finansiera sina förslag. Man lovar allt till alla i princip, men man har ingen. Sverigedemokraterna får 9,7% i den här mätningen. Vad skulle det betyda om man hamnar på runt 10% för Sverige? Alltså vår ambition är ju att komma in själva och när vi kommer in så... Men frågan är om Sverigedemokraterna får 10% i den här mätningen. Just det, jag skulle komma till det. När vi kommer in och blir underlag för ett regeringsskifte så kommer vi att beröva Sverigedemokraterna den ställning som de har haft av att vara vågmästare. Och det är vi väldigt glada över att vi kan göra.